Men vad hade ni att fira er på nu då? Ja, det hade blivit lakan i så fall. Det hade ju varit minsta problemet. Men det fanns ju faktiskt linnelakan. Ja, det ansågs den cellen ligger bra till. Alltså. Ja. De är helt intakta. Allting är intakt. Det här att det eventuellt ska bli en ny rättegång. Eller att det är inte en ny rättegång, utan de ska börja rota i fallet igen. Ja. Hur känns det? Nej, inte det roligt inte. Jag som har träffat dig många, många gånger känner ju att när de här sakerna kommer upp, när det blir prat om man ska leta efter vapen som de gjorde här under Vattenfestivalen. Ja, men det är ju helt ointressant. Jo, men det blir... Men jag vet... Den delen av saken är helt ointressant för mig. Ja, men jag känner... Det skulle vara om de totar ihop någonting ändå. Jag är ju inte alls lugn. Jag litar inte en sekund på snuten. Nej, för jag känner att du blir ju jävligt stressad. Ja, det är klart jag blir. Tacka fan för det. Jag tänkte att vi skulle inte prata mer om det idag. Jag sa det alldeles nyss. Ja, det är säkert det. Vi ska ta det vid ett annat tillfälle. Jag vill inte sitta här. Det blir för mycket. Jag orkar inte. Jag är skitarg på dem. De skiter i allt annat än mig. De skiter i Sydafrika. De skiter i fan hans mormor. De skiter i... Ja, visst. Fan också. Folk får räcka ur sig vad som helst. Vad kan jag sätta emot det? Inte ett piss. Jo. Så sa min mamma då när vi åkte på tåget. Vi ser 1952, så tidigt. Så tittade hon på mig, för hon kallade mig alltid för... Eller kallade hon, kallade mig för Kristi Gullebarnet. Så sa hon, nu är det Kilafors, sa hon. Och nästa i golvet. Och jag såg att min mamma var så glad. Och det första vi gjorde varje gång vi kom hit på dem, när farsan skulle komma senare, för han jobbar ju kvar i byn, så att säga för att snacka. Jo, då gick vi upp. Bollnäs alltså har fått sitt namn från alltså stora och lilla Bolleberget. Och då gick vi upp alltså på Bolleberget, min mamma och jag. Och där fanns en riktig kärn, en trollsk kärn. Där satt min mamma och jag oss. Eller min mamma satt oss där vid kärnens kant. Men Christer, du har en eller skulle ha haft en äldre bror också, var det inte så? Jag har en äldre bror, men han är begravd. Jag har hans gravbrev. Och det måste omsättas före utgången av 97. Han föddes i februari 44 och dog i juni 44. Han hette Hans Christer Gustav. Jag måste omsätta dessa gravbrev, förstår du. Så att han blev bara ett halvår då. Så det kanske var därför, delvis, som min mamma ivrade. Det finns ett ord som heter ivrade så mycket för mig. Och hon kallade mig som sagt, vad som jag nämnde, för Kristi Gullebarnen. Men för att återknyta, alltid så sa mamma, nu är det Kilafors, nästa är Bollnäs. Och jag såg glädjen i hennes ögon, nu är vi i Bollnäs, bara för det. Vänta, akta benen. Nej, för fan. Aj. Ja, jag menar, jag vet inte. Det är lika ont fortfarande. Jag har inte ont, jag har inte ett dugg jävla ont. Jag har lite ont i... 146 där. Är det dubbelrummet? Ja. Thank you. Hur går det, Pettersson? Nu ska vi se. Vad står nästa enkel? Går det bra eller? Ja, jag hoppas ju det. För att om det skulle bli någon, i och med att du frågar, så ställer jag svaret. Om det skulle bli händelse av resning så hoppas jag ju naturligtvis att justitieråden i högsta domstolen gör en rättvis bedömning. Hur ligger det till då? Det vet bara de, just de där justitieråden. Nej, det vet ju bara du. Nej. Hur ligger det? Nej. Nu gick du i en matematisk fälla. Det är bara du som vet, säger många. Ja. Nej, vi är två som vet. Mördaren och jag.
Om vi tror på Gud så är det tre som vet. Bra. Gud, mördaren och jag. Bra. Men minst. Grattis. Ingen orsak. Jag behöver bara bevisa en enda sak egentligen. Och det var att Christer Pettersson befann sig i hörnet av Tunnelgatan och Sveavägen klockan 23.21 och där sköt Olof Palme. När det gäller Christer Petterssons tillgång till det här materialet som nu har lämnats in till Högsta domstolen, så om jag kan förhindra det så kommer han inte att få tillgång till det förrän Högsta domstolen har beviljat resning. Om de nu gör det. Då kommer, när det äger dem så att säga, då blir det en helt vanlig process där han har rätt att få del av materialet. Det är inte helt opåverkad, det är klart. Det är inte. I och med att jag trots allt har blivit åtalad och haft hängande som en damoklessvärd över mig, fängelse på livstid som termen till full och lyder. Det heter inte livstidsfängelse utan, och det heter inte livstid utan det står påföljd fängelse på livstid. Så står det i domen. Och bara i och med att jag har råkat ut för något sånt, då blir man ju skakad. Det ser lite små ut. Ja, det är det. Den lilla hällan där, den är löjlig. Man får inte ens in i fingret. Vad fasen är det för någonting? Va? Det är ju faktiskt larmigt. Ja. Kom du ner? Det känns ingen, nej det blir nog ingen skavsår på dem. Jag skulle kunna vara beredd att ta dem här. Ja, två år. De har varit väldigt bra. Jag köpte dem av svart. För 300 spänn och sen har jag som sagt bara använt 1000 spänn till reparationen. Men de får bli kvar här nu då. Får du göra vad du vill, men de får skatta oss för gängen sen. Du ska ta dem tillbaka? Nej, nej. Nej, då tänker vi dem. Jag gör med dem. Jag ska gå in där för jag ska tala om omsättning av gravbrev. Men skrev du dig som innehavare då? Ja, jag är skriven. Det gjorde du nog. Jag är skriven som innehavare, ja. Men då söker du på det. Sen 25 år alltså. Sen 73 år. Ja. Dum jag är. Det är mänskligt att säga vad ska jag säga. Jag kommer inte kommentera det då. Vad ska jag skriva dem? Här. Där, ja. Ja, bestyrkes. Just. Jag var framme och sen var det bestyrkt. Hej. Ja, vad har jag plåar? Ring in på hans rum. Tack så mycket. Vad smidigt. Mycket. Men det var en skicklig kvinna också.